Olof Ryberg är nominerad till årets nykomling. Hur viktigt är det att vinna det om du nu skulle göra det? Ja du, alltså det är en väldigt, väldigt bra fråga vad man ska svara på det. Det vore ju fantastiskt roligt att få vinna det. För det, årets nykomling, det känns som ett pris som är väldigt hedersfyllt. Det känns som att man får ett väldigt förtroende som aktiv. Det är verkligen ett framtidspris, så det vore en stor ära. Hur ser du tillbaka på ditt 2017? Det har varit ett bra år, det har varit ett väldigt bra år. Debuterade i friidrotten, friidrotts-VM där. Med ett tangerat svenskt rekord i höjden och ett okej längdhoppande. Så det måste jag vara nöjd med. Och goalballen så blev jag uttagen till EM-laget, men på grund av vissa personliga grejer så var jag tvungen att tacka nej till det tyvärr. Men det har varit ett väldigt bra år. Men nu, goalball eller friidrott, vad är roligast? Ja, vad jag än svarar nu så blir det ju fel. Så jag passar på den faktiskt. Men när känner du att du så att säga måste bestämma dig, eller måste du göra det överhuvudtaget? Inför ett Paralympicsår så måste jag i alla fall lägga ett visst fokus. Så 2020 så kommer jag att ha, så kommer jag förmodligen ha valt vad jag kommer satsa på till Tokyo i alla fall. Då ser vi fram emot det och önskar en trevlig kväll. Stort tack.